Hej, jag heter Cecilia Malmström och jag är EU-minister. Den 7 juni tänker jag rösta i valet till Europaparlamentet. Det hoppas jag att du också gör. Europaparlamentet deltar i väldigt många beslut som påverkar oss, också i vår vardag. Det kan handla om priset på mobiltelefonsamtal, det kan handla om livsmedelssäkerhet, frågor som rör jobb, tillväxt, bistånd, klimat eller frågan om hur vi ska samarbeta för att bekämpa den gränsöverskridande brottsligheten. Alla de här frågorna fattar Europaparlamentet beslut och därför spelar det roll vem som sitter där. Jag tänker rösta den 7 juni och du kan rösta från och med idag den 20 maj.